Det är ju ett R i psyket. Jag har ju liksom tagit ut mitt sårbara hjärta så alla kan stampa på. Det kommer alltid finnas den här typen av kriminalitet. Så länge inte vi verkligen kämpar för att det ska liksom bli bättre. Jag hoppas att vi med den här kampanjen kan lyfta hur viktigt det är att jobba emot våld. Fysisk våld, psykisk våld. Om det är någonting som man kan göra så är det att lyssna och att ta det på allvar.